aldrig någonting. Man kunde skrika sig hästen. Så att det var faktiskt väldigt länge sedan jag hörde att det var någon som var i farten här på det här stället, utom när det är test då. Så det var roligt. Jag har namnet i Nissa här, jag vet inte om jag sa det. QTH är Upplandsbro då. Jag finns i nordvästra delarna utav Upplandsbro och man kan väl säga nordvästra delarna utav Stockholms län också, kom. Ja, där var det tyst för min del i alla fall. Då fortsätter vi med södersidan då, kom. Ja, Räkan, Tyresö, Hanviken. Ja, men god kväll. Räkan, du är kväll med ikväll också här. Trevligt, Tyresö. Ja, du hörs ju fint såklart. Ja, det vore annat om inte det. Ja, jag lämnar väl en 23-24 watt här tror jag. Jag har köpt med en sån där 588 så slipper jag köra på amatörriggen. Behöver man inte fundera på uteffekter och grejer, så jag har dedikerat en antenn för det här. Ja, men vad schysst Adam ett. Ska hälsa från trappan också. Hon pallade inte köra ikväll för hon var lite krasslig. Jag försökte peppa henne, men hon måste hålla på med antennsladd och grejer. Men hon tackade för ringen förra veckan och hälsa att hon är lite långsam på att svara ibland. Mm-hmm. Okej. Okay. Borde ni på olika ställen då? Eller hur menar du där? Har ni delar ni stationen eller har ni varsin till och med? Nej, jag köpte en station till henne. Nej, hon är vuxen dotter, så att hon har eget boende. Hon bor ut mot Fornudden till, så att jag köpte en liten station till henne, en liten från på 18 watt eller något sånt där, och sen har hon en mobilantenn som, och så en liten plåt på ungefär en kvadratmeter som står på verandagolvet. Men hon ska få en dipol av mig här eftersom jag har köpt en rundstrålande, så jag ska väl bara dit och montera upp den i alla fall. Men vi ja, pris på 1,9, jag hörde dig i alla fall starkast, du är ju närmast mig. Du är incheckad där, kom. Ja, det är bra. Och positionen var vändelsen. Då släpper vi nästa. Ja, precis, vändelse stäm, skriver jag och säger här för andra. Bra, ja, du går starkt till mig. Sen var det Kevin Boy som ropar också, så vi tar dig, kom. Tjena, hur är läget? Tjena, Kevin Boy. Ja, det är bra. Tack. Det är fint. Och du har tränat klart, har farsan avslöjat. Jag tänkte väl det. Du misstänkte att pappa hade pratat med dig där. Ja, men så var det. Okej, du är incheckad. Trevligt. Det lät som det var fler stationer här. Men vi går vidare till nästa på södersidan. Station Ingarö. Buddinge. Ja, här har vi en stark station Ingarö. Trevligt, Torbjörn. Ja, tack. Sen hörde jag Huddinge. Ja, okej. Det gjorde inte jag. Tack för det då, i alla fall. Station Ingarö. Hade vi Huddinge med också? Här har vi SK0MG söndagsring 145 450 som BOZ och Tobbe kör varje söndag. Vi får se. Det var lättare än man har bilen med som mobilradio, vet du. Så det var bättre. Men nu åker man ju kommande. Jag kör från Högdalstoppen på Tabel. Här är det lätt att gå upp. Tack för det. Thank you very much. You are 5-5, but you are going down to 5-3 sometimes. I'm QRP here from Stockholm Archipelago. Over. Thank you very much. Bye bye. Take care. Det är tråkigt, Bosse. Allmänt anrop, allmänt anrop. 148 portabelt, Vårberg. Har vi någon här på 8? 148 kallar allmänt anrop.
Är du tillbaka här redan? Det gick ju fort. Hur är läget? Bra. Du är duktig som håller på med den här höghöjdsaktiviteten. Och det, jag tycker det är skitkul. Ja, nu var jag uppe och gick med hundarna faktiskt. Jag har ett jobb här i Skärholmen. Men de har en jättefin skylt där, över Stockholm Skyline, där de liksom skriver hur de andra punkterna är. Och tydligen är Hammarbybacken högre än den här. Den är 93,5. Det trodde inte jag. Då ska man ju dit och köra radio. Ja, men det är enklast att släppa upp grejerna bara. Ah, här går det faktiskt att köra upp bil just nu, för de håller på och bygger här nere. Jag går ju upp bara, jag brukar alltid gå och titta så här. Men medan det här bygget pågår, då ska jag ta med tusan ta bilen upp hit och köra någon dag. Och man får väl se, man blir väl kidnappad av Vårberg-nätverket, men då får det väl bli så. Ja, det är värt försöket. Allting som är högt och trevligt att köra från, det tycker jag ska hålla på med. Det är välkommet. Ja, det tycker jag också, och det är ganska roligt också. Men här är det inte som Högdalstoppen att det är ganska krångligt att gå upp. Det här är jättefint, det är handikappanpassat. De har till och med en handikappramp på utkikstornet. Så det är faktiskt inga problem. Vill man ha stort batteri är det bara ta en pirra. Ja, kul. Men den här Sollentuna, hur högt är den? Den tror jag borde vara ännu högre. Jag var ju på den bara, alltså det är ju säkert bara en vecka sedan jag var där uppe nu. Den, jag kan ha fel, men jag upplever den högre i alla fall. Ja, för den Vårberg är mera västerut och så, vad heter det, Sollentuna, det var det. Nej, jag vet inte, det är inget spärg. Det är mera norrut. Här utan det är ju bara Telegrafberget på Tyresö. Men sen är det bara vatten. Ja, så är det. Jag var ju på Telegrafberget och körde 2 meter för några veckor sedan. Det gick ju jäkligt bra, men då snöade det ju såklart. Sen finns det ju Telegrafberg på Onö också, tror jag. Där vi var körde för flera år sedan. Det är ganska nybyggt fint. Jag har ett bakom mig. Kan vara 700-800 meter bort. Det är 55 meter över havet. Men ja, jag har ju 70 över havet här. Ja, nej, men alltså bor man som du finns ju ingen anledning att hålla på alltså och rota runt. Det är ju mest för oss. Jag själv bor ju i en gryta. Det är knappt lönt att sätta upp grejer. Mm. Ja, nu rör det på sig. Så det slocknar lite, men det är 100% lösbar hela tiden. Trevligt, trevligt. Så att du får fortsätta att jaga, ska vi se. 148 bärbar Vårberg. Allmänt anrop då. Inga du släpper. Tack för det, Ingare. Har vi någon annan som läser mig? Kom igen. Ja, 383, Johan. Kom igen. Tjena, hur är läget? Har du öppnat fredagspilsen på uteplatsen, eller? Jag har inte kommit så långt än, hörru du. Men jag håller på med en annan grej. Men det var väl trevligt att du är ute i solen här. Vårberg, sa du. Kom. Svar ja. Vårbergstoppen. Tydligen är den 90 meter hög, står det här. Jaha, ja, men vad fint. Ja, just det. Den är fin den där. Ja, det är ju det. Det finns liksom 2 toppar, en liten topp och en som är typ 8 meter högre. Och jag är på den här högre då. Det är faktiskt det är ett väldigt trevligt friluftsområde de har här mitt i ja, höll jag på att säga gettot då, men det är faktiskt ett getto, så jag får säga det. Ja, det låter bra. Ja, du är väl inte ensam där ute, förstår jag. Det är väl mycket folk som är ute och rör sig nu. Ja, men vad trevligt är du. Då får jag önska dig en god fortsättning, men det går ju som tåget det här. Ja, det gör det. Ja, jag ställde mig vid Vårberg sjukhem där, och där var det ju någon sorts, där säljer de grejer om man är intresserad av sånt då. Det är riktigt pundigt här faktiskt. Men ha det bra, 383, 148, lyssnar om någon annan är. Kom igen. Jo. Nej, då knallar jag ner. Tack ni som svarar. Ha det gott, hej. 148 söker DX. DX stationer 148 bärbar. Allmänt anrop och lyssnar. I Vårberg stationen är upp. Ja, läser du mig, Sandvikarna? 148 portabelt. Sandvikarna läser 148.
Ja, jag läser honom. Jag ska inte säga att jag läser han bra, för det gör jag inte. Men jag kör ju bara 5 watt på min lilla radio. Ja, han var blockerad. Du läser Sandviken. Han hör inte de brusförändringarna. Nej, men det är väl inte så konstigt kanske. Ja, tack ska ni ha. Jag knallar ner här. Allt gott. Ha det fint och trevlig helg om vi inte hörs. Hej, hej. Vilken svag brusförändringar. Ja, det är taget. Ja, det är så. Och hittar ingen så blir det en beställning på en sån också säkert. Så det där är lite roligt faktiskt. Ja, men jag ska väl lyssna och se om vi några fler här. Det var ju SM0RL och jag är SK0MG som kör från en av Högdalstopparna. Vi kan kolla lite här om vi några fler. Har vi någon på frekvensen? SK0MG och Söndagsringarna lyssnar. SME, god kväll! Ja, som har läst med Tyresö och Hanviken. Ja, jag har aldrig varit med här, men det kör tydligen en ring här i den här tiden och den här frekvensen. Kan det stämma? Ja, men det stämmer. Vi brukar ju då köra från klubblokalen på Vargvägen i Västerhaninge. Jag vet inte hur många år vi har gjort det, men jag tror jag har varit med i klubben i 8-9 år. Jag tror att vi har gjort det sedan dess, men... Nu är jag vickar ju då för SA0BOZ, så då tog jag moppen upp här på en av Högdalstopparna här, så att jag har ju lite bättre räckvidd trots mina fjuttiga 5 watt. Ja, precis. Jag såg det på fejan där, så att det var ju kul. Nej, jag har inte alltid tid att hålla på och checka in och så vidare, mer på passiva sidan och blir det rumgång här någonstans nu, hittar någon volymkran och vrida ner här. Så att jag är mer passiv och lyssnar, så att men jag kan göra det, så att ja, kul att det händer lite grejer.